Hejsan! I den här filmen så ska jag berätta om några ord som slutar på sikt. S-I-K-T. Första ordet är åsikt. Åsikt är ett substantiv, en åsikt. Och det betyder att man tycker något. Min åsikt är att sommaren är bättre än vintern, till exempel. En åsikt, jag tycker något. Nästa ord är insikt. Det är också ett substantiv, en insikt. Det betyder att man har förstått något efter en ganska lång tid. Det tar tid att förstå något, men till slut så kommer man till insikt. Till exempel att jag kom till insikt om vad jag ville jobba med. Det kanske tog ett tag. Så insikt. Sen det tredje ordet är utsikt. Och där också ett substantiv. Och det betyder att man ser en vacker plats. Och ofta tänker man att man är lite högre upp. Så man har en fin utsikt. Kanske över havet eller över en skog eller en fin trädgård eller någonting. En fin utsikt. Det kan vara en solnedgång när solen går ner över havet. Sen det fjärde ordet är en avsikt. Min avsikt är att avsluta min utbildning nästa år. Avsikt betyder att det är något man tänker göra. Min avsikt är att spara 3000 kronor till nästa höst. Till exempel. Sen har vi översikt. Översikt. Och det är när man har lite kontroll på något. Hon hade översikt över barnen. Eller han hade översikten på kontoret. Att man har kontroll över någonting. Man kan göra en översikt. Det kan vara att man uppskattar något också. Till exempel, man gör en översikt att det finns 500 personer på platsen. Sen har vi rågsikt. Och rågsikt, det är en typ av mjöl som man alltså bakar bröd av, till exempel. Det är mjöl som man köper i affären. Så vi har avsikt, insikt, åsikt, utsikt, översikt och rågsikt. Exempel på ord som slutar på sikt. Här kommer nu en repetition med orden och exempelmeningar med orden. Så fortsätt gärna titta. Ord som slutar på sikt. Åsikt, insikt, avsikt, utsikt, översikt, rågsikt. Vad betyder de här olika orden? Jo, åsikt,
inte är något som man tycker. Jag har en åsikt. Jag tycker något om något. Till exempel, jag tycker att bilen är fin. Det är min åsikt. Jag kan också säga, min åsikt är att vi ska åka till Stockholm. Så åsikt, det är ett substantiv. En åsikt, flera åsikter. Jag säger något som jag tycker. Insikt. Insikt. Det är också ett substantiv. En insikt. Och det betyder att jag har förstått något. Man kommer till insikt. Det betyder att det tar lite tid att förstå något. Man kanske kommer till insikt om vad man vill jobba med i framtiden. Eller man kommer till insikt om vad en person betyder för mig. Sen har vi avsikt, också ett substantiv, en avsikt. Och avsikt betyder att jag tänker att jag ska göra något. Min avsikt är att åka till dig imorgon om det inte är dåligt väder. Men min avsikt är, jag tänker att jag ska göra det. Men kanske händer något som gör att jag inte kan. Men min plan är att åka till dig imorgon. Utsikt, också substantiv. En utsikt, flera utsikter. Det är när man har en fin vy. Det finns något som heter vykort som man skickade till vänner och släktingar förr i tiden. Postcard på engelska. Då var det ofta en fin utsikt. Kanske från ett berg över en skog eller man sitter på en strand och tittar ut över havet med solnedgången. Det är en fin utsikt, en vacker vy. Översikt. Det är lite att man har kontroll över något. Eller man tar reda på det viktigaste om något. Som en sammanfattning kanske man kan säga. Sammanfattning, kontroll. Jag har översikt över min ekonomi till exempel. Jag vet vilka pengar jag har och jag vet vilka räkningar jag har. Man kan ha översikt över en skolklass. Man ser och har koll på barnen. Det är också ett substantiv. Sen har vi ordet rågsikt. Och rågsikt är en sorts mjöl. Vi har vetemjöl. Vi har rågsikt. Det är väl de vanligaste mjölsorterna som man bakar bröd eller bullar. Här är några exempelmeningar. Åsikt. Min åsikt är att vi flyttar till en mindre lägenhet. Det är många som har åsikter om skolan i Sverige. Avsikt. Min avsikt är att slutföra mina studier nästa år. Vad var avsikten med att låna pengarna? Insikt. Efter flera månader kom han till insikt om vad han ville utbilda sig till.
Utsikt. Åh, vilken vacker utsikt vi har från hotellets fönster. Utsikten över havet är fantastiskt fin. Översikt. Polismannen gjorde en snabb översikt på olycksplatsen. Studenten gjorde en översikt av litteraturen i kursen. Rågsikt. Jag gillar verkligen att baka bröd med rågsikt i. Rågsikt är en typ av mjöl som är gjort på råg.